Kära etydböcker, min fagott är bredvid mig och mina rör ligger borta här för att se vad dagens utmaning kan bli här. Och ja, men du, jag har glömt att tända, det är lite mörkt i mitt hörn. Jag ska bara dyka ner. Så, nu lyser en liten lampa här och så tändes den. Jajamensan. Granen också. Den var tänd här. Nu ska vi se. Så, titta. Jaja, nu tändas åtminstone 14 juleljus här bakom mig. Ja, vi drar, där var lådan. Lite vimsigt här idag. Här, titta. Tisdagar är lite röriga ibland, men nu sitter jag här i alla fall och drar en lapp. Så. Och, ja, idag blev det en Giamperi igen. Fast nu blev det nummer 11. Jag lägger lappen där för att se vad ni. Giamperi, och där har vi Giamperi-boken. Ni känner igen den nu, den bruna fina här. Och nummer 11, där ska vi se. Där har vi, så, sidan 32 är den på. Där har vi nummer 11. Och det står ingen beteckning på den alls här, eller tempo eller ingenting sånt där. Utan här får man kanske ta något trevligt tempo. Ja, ett litet rör har jag fluttrat igång här också. Och så, fagotten har varit igång lite grann idag också. Så. Men ibland vill man gärna provköra några toner. Så att innan jag ger mig ut i dagens arbete här så tar jag och spelar igenom Giamperi nummer 11. I E-moll går det här. Spännande varje gång, som jag har sagt flera gånger. Man vet inte riktigt var tonerna bär av sig när man bara spelar. Fingrarna löper på. Men det är ju ett sätt att hålla sig igång, ska ni veta. Och spela etyder och hålla humöret öppet trots all den här trista coronahistorien som har pågått hela hösten. Och man vet liksom inte riktigt när det blir normalt för oss som vill ut och spela så. Ja. Så man får sitta på sin egen kammare och hålla på. Mm. Ja, men nu sitter jag här och glömmer bort mig. Titta, Giamperi hänger upp här. Nu är det många lappar uppe här. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 8 luckor har vi öppnat, eller hängt upp innan jul. Så att nu, så. Vi ses som sagt här nästa dag, imorgon. Onsdag den 9:e. Då ska vi se vad det kan bjuda på. Så stort tack för idag. Hej då. Thank you.